Jag vill bara säga en kort grej. Om du undrar varför jag heter Ella Winberg, det var för jag, och det hände en grej förut. Och jag heter faktiskt på riktigt Penny Wiber, som ni vet. Det bara för, varför heter min YouTube med Ella Winberg? Alla hela tiden. Det är inte så, men alltså, man undrar varför man ser man heter Penny Wiber. Och sen står det Ella Winberg, så man bara, va? Sådär. Så jag började säga det, och det har varit bara typ en halv minut nästan. Eller kanske. Och jag ska kanske köra upp min YouTube, som ni visste på min andra YouTube-kanal. Så, hejdå!